I never go surfing for lose. I go for win. If I go surfing, I go for win. Okay, thank you very much. Good luck. Superfight nummer två alltså, och vi har på väg till ringen första av våra kämpar. En riktigt, riktigt ruskigt tuff alban, Asim Maktousai. Ja, det här är en riktig ordning, Asim. Det är någonting att bita i det för Lindvall. Ja. Ja. Världens hårdaste skåning. Stiger ljudet. Under mig det ligger som en tavla, det vackraste i världen man kan se. Både skoga, sjö och strand blir ett enda sagoland när man ser det lite grann så här från ön. Folk står upp och väntar på denna Skånebåg. Världens tuffaste skåning, som Ian sa. Han är riktigt hård, där är en riktigt duktig fighter. Hela publiken står upp och applåderar när han kommer in. Jajamän. De står upp. Han känner det. Och detta är alltså en titelfight. Yes, BMC World Heavyweight Title Fight. Och det är riktiga Muay Thai-regler som gäller. Ladies and gentlemen, at this time we wish to pay our respect. May I ask you to please all stand as we hear the Albania national anthem. Nu kommer nationalsångerna och vi ska stå. Yes. This fight is 5 3-minute rounds of fighting under Muay Thai rules for the WFC Heavyweight World Title. Introducing first, the fighter standing in the blue corner, representing Wing Thai Gym,
wearing red shorts and weighing in at 93.4 kilos. He holds a professional record of 67 wins, including 55 wins by knockout with 18 losses and one loss. From Albania, this K-1 warrior has been a world champion 13 times in his fighting career. Azam Maksutay! Maksutay heter han, så att det är den barn i det. Alltså 13 gånger har han vunnit mer än han har. Det är of 29 wins, including 11 wins by knockout, with 4 losses and 1 draw. He is the K-1 2003 Elimination Stockholm Tournament champion and the K-1 2001 Scandinavian Elimination Copenhagen Tournament champion from Sweden. Härligt jubel. Ja. Men han kommer här med sina två VM-titlar, en EM-titel upp mot dessa 13 ruggiga titlar på den andra sidan. Han har hunnit bli 39 år gammal. Han är 9 år äldre än den baska motståndaren i andra ringhörnan. Och så går vi igenom Muay Thai-ceremonielet. Vi ber till högre makter. Ja, samtliga ringhörn. Men de har kortat ner det något, va? För det väl ta 10 minuter om de ska hålla på. Det är lite olika där. Jag har sett vissa fighter som tar en halvtimme på sig. Men det är nog lite olika där. Jag skulle säga att det här är fulla Muay Thai-regler. Det betyder ja, clinch med knän och armbågar. Ja, all right. Så att, ja, kolla, cool. Ja. Han tar in ringen. Han höll sin cirkel där. Han vek inte en millimeter. Ja. Psykologiska matchen har börjat här redan, tror jag. Ja, claro. Albanien har alltså 66 segrar mot 15 förluster. Och det är att jämföra med Lindvalls 33 matcher, varav han har vunnit, och 28. Precis, men han är imponerande knockout-rekord, albanen. 55 knockouter. Ja, usch, ja. Riktigt, riktigt ruggigt. Ja. Finns lite fördel i längd på Larrys sida. Vikten är ju i princip densamma. Ja. Larry har lite bättre dans. Ja, han gör det klart snyggare än Albanien i alla fall. Ja. Och det tarvar sin grej det där faktiskt, så det är ju en balanskonst. Ja, i stor utsträckning. Trots allt en 90-95 kilos kropp som ska hanteras smidigt och mjukt här. Och det är Assem klar här. Han är klar, men Larry har en halvtimme kvar. Ja. Nu tittar han här på Assem. Ja, han siktar in sig. Ja, nu är det klart. Okej. Den där ronden vann han nu. Ja, jag tycker det. Ja. Okidoki. Nu drar det ihop sig. Och även här kommer vi alltså att stanna på... Nej, nej, nu har vi 5 ronder. Yes. Nu är det 5 ronder, ja. Punkt slut.
då har Marco hunnit ut och byta skjorta, och det kanske han behövde göra. Ja. Han har banden med att jobba här. Han har jobbat hårt. Alltså låter man trummorna gå under ronden, ja, just det. Kall ut, Larry. Ja, han är inte berörd för en sekund om det psykiska spelet. Jag tror att han känner att han faktiskt har en liten edge. Ja, man ska veta att Sam, han är riktigt bra och riktigt tuff fighter. Ja, vi har mycket ju fighter vilja i honom. Förstått av bara siffrorna att det finns en ruggig power här också. Jag träffar med bra knän. Boxarna brukar öppna första ronden ganska lugnt tempo och känna lite på varandra så här. Det är ofta ut så i tajmatchen. Ah, oj, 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 vad snyggt. Den var grann. Ja. Han har sån timing. Och det läste han honom. Ja. Han tvekar lite här. Och sen... också en viktig del av matchen här i clinchen, att man inte, man ser Larry, han är väldigt avslappnad, han tar inte i för mycket. Det är lätt att bli väldigt trött när man står och man musklar mycket här i clinchen. Han är väldigt lättbålig. Det var Sam också, ska man säga. Jag ser här i förhandspressreleasen att de faktiskt har mötts två gånger tidigare. Ja. Att det har varit mycket jämnt mellan dem båda gångerna. Jag försökte lära mig en armbåge där, så var nära att träffa. Jag träffade han lågt där. Ja. Tar sin tid här nu då. Men rent psykologiskt är det där ingen vinst att börja plocka ut favörer där. Nej. Jag försökte lära mig en armbåge som var nära att träffa. Han lärde jag vara mycket cool i inledningen. Ja. Han ser iskall ut, ja, Larry. Ja. Det måste vara hans son, va? Ja, ja. Oh, ja. Helt klart. Och nu börjar denna titelfight med en svensk ronseger. En relativt avvaktande, låt oss känna på varann historia. Men där spänningen ligger utanpå. Ja, absolut. Jag tror att tempot kommer nog gå upp en hel del här i nästa ronda. Jag tror att de känner på varandra lite och kommer nog släppa loss lite här inför rond två. Han kommer, oj vad nära det var med armbågen där. Det var ytterst nära att träffa han. Där kommer han. Ja du. Ja. Sniker över. Ja. Du vet, även om man tar så här, det är, man får jättelätt cuts av armbågen. Ja, så det är lätt att spricka upp. Riktigt. Tajmar den där sista, ja, lilla touchen innan vi går tillbaka. Har vi Emma på ringsar också? Ja. Mycket fint folk här. Ja. Och mycket folk här. Ska vara inemot 10 000 personer. Det är fortfarande inte riktigt fullt, så det är
Det må hända att den siffran är aningens i överkant, men det är en stor, stor publik. Ja. Som har en härlig kväll med en härlig stämning. Ja, verkligen. Och jag menar, det finns alla anledningar att ha det, för det har varit väldigt bra matcher rakt igenom. Det har varit kanonmatcher här. I stort sett varje match här har hållit en väldigt hög nivå. Sekunden och lämnar ringen. Det är dags för andra ronden. Vi ser om Albanien möjligtvis har kunnat titta på något. Hasan Maksutay. Han känner sig pressad. Ja, lär är pressad. Han håller fint fotarbete där och bara håller press. Och kolla, slänger honom undan. Väldigt bra jobbat. Går in kallt och lugnt. Placerar sina slag och sen bearbetar han honom med knäna. Han har vunnit varenda clinch här. Maksutay håller nästan så fort han hinner i övre ringrepet, och det är ju inte tillåtet. Nu har han grävt in en 4-5 stycken. Ja, och det här gör det. Ja. De här knäna mot kroppen, jag tror det är svårt att ta dem där. Man kan inte bara stå och ta dem. Ja, kolla, han är riktigt injected. Ja. Han skakar på huvudet. Ja. Och åt sin egen ringhörna. Jag ser sekunderna faktiskt greppat handduken. Ja. Och Larry har varit rasande bra här. Han är iskall, Larry. Att han inte stressar upp så här. Utan han kör på sin grej här. De har skallat ihop någonstans där de har tagit upp kring Larrys panna. Ja, man ser det på Assem också, har en lite rött där i pannan. Vi söker Albanien. Sprejtar tillbaka och så träffar han med en fruktansvärd höger. Den går in, han sveper in en dynamit höger. Och det är one and out. Det var inte ens någon idé att räkna. Och han var på väg att ge upp igen. Han var så nära. Sekunderna höll i handduken. De höll i handduken. Nej, det är... Och kolla den albanska hörnans reaktion. De blev totalt bananas. Och vi snackade ju tidigt om hans punching power, men gej. Ja. Larry, han är inte glad, Larry. Nej, det... Ja, de kramar om varandra. Ja. Men Larry är inte där. Håll i honom för allt i världen, gubbar. Han är fortfarande långt ifrån tillbaka, Larry. Försiktigt. Ja. Det där är inget bra. Nej. Jag tror inte man ska släppa honom tillbaka till ringhörnan så. Man ska ta det mycket försiktigare. Sätt honom ner för allt i världen. Ja, helt otroligt. Sätt honom ner. Det var en ruggig träff. Det var en ruggig träff faktiskt. Ja. Man kan aldrig räkna ut någon i de här sporten. Precis. Det handlar om. Han är så glad. Ja, om han är glad, vet du. Jag menar, Ian, han var på väg att få handduken instängd. Ja. Han har bett om det. Han bad det. Han skakade åt huvudet i sin ringhörnet. Och de tog tag i handduken. Här kommer den nu. Här kommer slutet. Ta den här. Nu ska vi se. Jag tror Larry blir lite för kallare. Och han fintar med benet att han ska sparka och slår. Han lyfter benet som han ska sparka och sen drar han ner. Han får en kalas kinträff. Rakt på hakan. Boom. Ja. Tar på vänster del av hakan. Han slår i huvudet lite där när han går ner. Ja, han är borta redan när han faller här, vet du. Klockren knockout. Larry är fortfarande lite vinglig. Han är i alla fall. Provar han med sin stentuffa albanske motståndare. Jag undrar om Larry eller någon där borta vet hur svindlande nära det var att albanerna hade gett upp. Ja. Det här är en av de mest fantastiska växlingar
Man sett på länge. Ja, absolut. Där har han bältet. Bältet kring midjan och här kommer trofén. Och det är ett gäng som pustar ut. Den saken är klar. Med en ruggigt vass avslutning och så ser ni den segerglädjen. Oh. Och det var vad de där 55 knockouterna varslade om. Det fanns dynamit. Ja, får jag säga då som boxningsmänniska, det var återigen ett slag som avgjorde det hela. Jag bara påpekar det lite grann så där. Congratulations, Asim. So great fight. You were a little bit in trouble. I know. This is not my plan, this fight. I was not good preparing and I don't want to come, but when I fight for my land, Albanian, then I should come. And I was not really good prepared. I just hope I can win only with a lucky punch. Otherwise, I will lose. Yeah, you caught him good. Larry is very good fighter. Thank you very much, the organization. Thank you very much for Larry making with me the last fight. Yeah, thank you. Thank you.